Var det lite sladd där? Fick du med den? Det var jättesladdigt. Ja, den ryckte ju till. Jag bara, fan va? Ja, bara slidade helt. Jätteroligt. Men den räddade ju upp sig själv alltså. Ja. Och skickligt förande. Yeah, right. Jag ska pröva samma igen för att det är roligt. När du sitter med. Absolut, jag känner mig skitstressad redan. Kommer inte ha så hög fart, men vi kör. Hoppsan så. Jätteroligt det. Men såg du hur den liksom rättade upp sig av sig själv eftersom det är en intelligent, väl Konstruerad skapelse. Fransk skapelse. La nouvelle Citroën, présentée au Salon automobile le 6 octobre 1955, rencontre un vrai succès. C'est la bousculade. Sur le stand, les commandes explosent. Vous écoutez Patapoden avec Nice Lagergren et Eric Palmkrantz. Ja, vinter och Citroën, alltså det känns ändå rätt konstigt då att det känns som att det hänger ihop på något sätt. Ja, fan, alla årstider hänger ihop med Citroën. Men jag tycker ändå att paddan kanske man inte tänker på som en vinterbil, men den är ändå... Det är två saker som gör den perfekt som vinterbil. Dels är det naturligtvis framhjulsdriften. Visst. Men sen också det här att kunna ändra nivåer. Ja, sen också spårvidden, att det är olika. Spårvidden, ja, det är faktiskt sant. inte helt fel. Men jag minns de vintrarna, inte just med den här, men med min BX, även min CX. När det var riktigt jobbiga vintrar. Men då är nästan BXen bättre än CXen, va? Båda var, BXen framförallt var helt fantastisk för då var inplogad när man kom ut på gatan. Ja. Alla andra stod skottade och var helt förtvivlade. Och själv bara startade man bilen, höjde upp den och körde över. Irriterande, skitirriterande. Det är liksom, fan att inte alla bilar är så. Ja, det är väl tur. Det är fantastiskt. Nej, men jag säger det varje år. Men i år ska jag nog lägga lite extra kärlek på den här bilen. Bra. Det är en massa enkla saker som jag själv kan fixa. Ja, men ofta är det ju så att bara det är lite bra väder, då kan man ju typ stå ute och skruva. Liksom. Exakt. Och det är det man vill göra. Ja, det är mycket trevligare än att stå i ett garage. Det är så segt. Jag kan börja med att städa bilen till exempel. Det är en ganska enkel sak. Vet du att det finns en sån där undersökning som visar att en städad bil upplevs gå bättre? You'll probably all notice this. Your car drives much better after you've had it cleaned. Have you noticed that? And I had an engineering friend who was driven insane by this. He goes, it must be because the vibration, the polishing tautens the body panels and reduces vibration. No, it's your brain just thinks this is a better car. It's quieter, it accelerates more smoothly, it corners better because you're more proud of it. Det är märkligt. Det förvånar mig inte. Nej. Så att en av dina favoriter, Sebastian T, har släppt en ny platta precis. Det var svårt med att ha haft en sån enorm succé. Liksom. Alltså, det är både bra och dåligt. Jo. Man blir väl liksom jagad av sig själv lite grann. Jag var ju helt såld på honom, men det är ju liksom 15 år sedan. Ja, ja. Jag såg honom på när Debaser fortfarande låg i Han var ju här, ja. Medborgarhuset. Ja. Du såg honom live? Ja. Ja, mäktigt. Det är Han var väl med i det alldeles utmärkta programmet Popcirkus med Christian Lok och Per Sinding Larsen.
Just Där de körde liveakter tidigt på onsdagskvällar. Och eftersom jag var i tv-branschen så kunde jag komma dit gratis och bara vara i publiken. Och ha på mig något roligt djurhuvud, dansa runt lite gratis, lyssna på musik. Och sen då spelade ju de olika artisterna bara 1 eller 2 låtar. Men sen efter så var det någon som då hade en riktig spelning som man då stannade på. Något roligt djurhuvud. Ja, det var en grej som den förträffliga redaktören Josef Stersenbach hade kommit på, tror jag. Ja. Att man i publiken skulle också gömma sig figurer med djurhuvuden. Det blir roligare då. Ja. Så jag hade ett så här stort björnhuvud på mig. Men Faktiskt samma slags björnhuvud som Teddy Bears brukar ha. Ja. Så jag var med på tv. Björn. Ja, jag har varit många gånger i och för sig. Jo, tack. Även utan björnhuvud. You're joking. Häromveckan var det ju rätt stort rabalder för att det var en AI-låt som låg överst på listorna. Just det. Det var ju rätt spännande. Jag tycker det var spännande för att det visar att folk är ganska lättlurade. Eller så är AI väldigt bra. Det vi byggde, det som brann, dog i tystnad hand i hand. Och jag vet, du är inte min. Dina löften blev ingenting. Allt jag gav tog du med. Hjärtat dog och jag med. För jag vet, du var aldrig min. Allt försvann med nattens vind. Det som blödde av. Det kan man ju ta hur man vill. Men det som var intressant var att samma vecka så är det en ganska ung kille som dyker upp på Instagram. Och han liksom åker runt på tunnelbanan och spelar svenska visor bara. Oj. Och liksom kör livekonserter oannonserat. Och det har dragit ganska mycket folk. Så han gick liksom från 0 till 50 000 följare så här och var med i tv och radio och allt möjligt. Så jag åkte med honom på en sån här resa. Jag ville bara kolla in om han var något bra liksom. Ja. Venus Minerva, marslande garva, han som är trummor och döden går på. Pallas och Clio, musorna Nio, Jupiter, Pluto, Apollo och så. Han var bra, men det var väldigt kul att se att det var så mycket unga människor. Jag tror att det hänger ihop med det där. När AI ligger på listan då händer den här saken parallellt. Ja. För inget av det hade hänt för 20 år sedan. Nej. Det är ingen jävel som hade kunnat dra folk på tunnelbanan och spelat visor liksom. Men 2000. Inte få någon större publik. Nej, men det är definitivt inte för folk som är i 20-årsåldern liksom. Nej. Så nu, jag vet inte, han blir... Nej, men jag tror den här floden av liksom AI och som bara sköljer över oss och alla meningslösa klipp som man tittar på och allting, så vill folk ha mer och mer autenticitet. Och särskilt unga, hoppas jag. Ja, och sen kanske det är så att det inte är en generation det här består av. Men det finns tillräckligt många för att det ska bli en rörelse för dem. Alltså, jag menar, jag vet inte vad någon som sa det, att om man hade samlat på luktsuddgum för 20 år sedan hade folk tyckt att man var sinnessjuk. Eller 30 år sedan. Men idag kan du vara gubbe och samla på dina luktsuddgum och hitta en miljon gubbar runt jorden som gör det. In all things 80s, we're looking at my 1980s rubber collection. And that means erasers. Det är sant. Och då har du plötsligt liksom något som är mer konkret. Inte en rörelse kanske, men i alla fall en bra klubb. Liksom. Här på Royal Djurgården har de väldigt gott kaffe som vi kan köpa med oss, tänker jag. Bra. Och ett bakverk. Men man kan ju inte parkera här, tror jag. Men så kan vi liksom dricka det medan vi puttrar vidare in i stan. Det är jättebra. Så kan du få se min båt som står utställd där också. Ja. Nu får vi hoppas att de inte ger oss någon bot då, men vi kan vara snabba. Vi är snabba. Här förstår du är ju min båt. Mäktigt. Vi går in och tittar. Jävla skit. Vilket gott kaffe.
Snutkaffe. Ja, är det för att det, bakom? Ja, jag ser. Är det för att det heter en kopp kaffe, alltså kopp? Är det därför man säger snutkaffe? Kanske. Ja, men så kan det nog vara. Jag har alltid sett framför mig att det är typ mannen på taket, Sjöwall Wahlöö, någon jättetråkig gammal bryggare som har en 50-öring under så att den inte ska bli Jo, för nej men varm. exakt, det tänker jag också. Men samtidigt så kanske det är något så här, a cup. Kan vara. Ja, tack. Hörni, nu ska vi betala också. Ja, det är ju snutkaffe. Vadå snutkaffe? Ja, men snut, kaffe, you do the math. Ja, men ni måste ändå betala ju. Ja, men det är gratis. Det kanske egentligen är en snut kaffe. A cup kaffe. Det kanske inte är snutkaffe i ett ord. Herregud. Etymologi. Det är ett fascinerande ämne. Älskar det. Jag tänker bara på när vi... Vilken då? Nej men we will ask the questions. Knock knock. Have you ever heard of my Nazi knock-knock joke, Louis? No. Knock-knock. Who's there? We will ask the questions! Now get out of here, Louis. Titta, snuten. Ja. Ja, snutkaffe. A cup of coffee. Jag har aldrig hört den förklaringen. Nej, inte jag. Det är min egna Som du kom på fundering. nu? Nej. Du har legat sömnlös på natten och kommit på. Kan det vara så? Jo, men det är väl lite som man beställer en galopp i baren. Mm. Och folk tror att det är för att det går fort. Att jag lärde mig det ordet för 1 år sedan bara. Galopp? Ja. Ja. Jag hade aldrig hört det uttrycket. Och nu skäms jag. Men jag är gammal nog att erkänna att det var pinsamt att jag inte visste. Jag tycker inte du ska skämmas. Sen fanns något som heter en surfar också. Oj, vad är det för något? Ja, det är liksom en liten öl i ett litet glas utan fot. Oj. En galopp är ju alltid ett glas Ja. med fot. Liksom. Och om jag har fattat rätt så är galopp från galopin. Som är ett litet mått, tror jag, men också uttryck för någon springpojke. Så att det har ändå någon sorts tempoassociation. C'est un galopin, un petit, c'est de la bière. C'est de la bière. Mais non, c'est pas de la bière. Si, c'est de la bière. Et vous, Un galopin de bière, vous tous, vous c'est la bière. c'est pas du Ricard. Non, c'est pas du Ricard. Men jag har sagt fel. Det här är en... Det är som när man får det sista ur vinflaskan och får pojken. För att Just det är det. pour le garçon. Just det. Ja, jag förstår. Serveringspojken får sig en liten hutt så att han står ut med sina fruktansvärda arbetsvillkor. Men det är ju ganska kul, men det är while we're at it. Alltså man säger ju dricks i Sverige. Ja. Uppenbarligen för att det är något man ska ha att dricka för. Och på franska heter det pourboire. Alltså för dryck. Ja. Men det säger du ju inte på engelska. Då säger du typ, liksom, eller vad säger engelsmän? Amerikaner säger typ. Har engelsmän något annat? Jag vet faktiskt inte. Eller är det tipp? Och så blir man tips igen. Ja.